Så hvad skete der egentlig? I var sådan en siamesisk tvilling. Ved du, hvad det er med Henrik? Det er kugle benet. Det er ikke noget alvorligt. Altså, det var ikke meningen, at han skulle dø. Det er hans skyld. Hon hängdes. Om inte nacken bröts så ströks hon. Och vi kan ta tid. Ja, men det är väl något vi vill ha. Vet du varför hon blev offer? Det är bara de som har svikit Tommy Petersen som drabbas. Du var hans bästa vän.